Så. Ja, nu är vi här och ja, ska försöka summera kvällen och veckan som har varit här i Växjö. Det var lite, inte lite skrällar ikväll. Det var ganska många skrällar. Ja. Publikens tippning var fel, vår tippning var fel. Hela pressens tippning var också fel. Ja. SVTs tippning var fel. Alltihop var fel. Fel. Och inga tjejer till final eller till andra chans heller. Nej. Ja. Du hade ju en teori om röda kläder. Jo, jag tog upp den i vår tippningsartikel nu lördags morse. Att jag har lagt märke till att tjejer som klär sig i rött har dålig track record alltså. Det är både Jeanette Leon som jag minns och första gången Lorraine tävlade. Och Molly Pettersson-Hammar också misslyckats ta sig vidare. Jag vet inte vad det är med färgen. Och nu röd. Kan det ha blivit Jasmins fall. Nu Jasmine också. Och sen fonden och golf gick i röd också. Hon liksom smälte in i bilden där. Så jag vet inte om det påverkade henne negativt. Men det var en väldigt svår låt också att ta till sig kanske. Det var så mycket annat som gick hem ikväll. Och hur tajt det har varit vet vi inte ännu. Det kan ha varit 150 röster som har saknats för att komma in bland till femma. Ingen vet det. Ja, i och med att i publikundersökningen så var det också extremt tajt. Den största skrällen där var ju helt klart Ove. Som publiken inte trodde skulle gå vidare men som gick direkt till final istället. Jo då. Så att, ja, tiden är skräll, jag vet inte. Jag kan inte minnas någonting större än, eller mer oväntat än kvällens resultat. Nej. Men. Vad tycker ni om showen då, ikväll? Lite sån mellanaktig vecka, lite sån, nu ska vi spara det bästa till nästa vecka i Skellefteå. Att det är den grunden till att mellanakten var med Alcazar-spänning och lite mellanmjölk. Men känns det inte lite som att det har varit ett ganska politiskt år i år? Vi har pratat feminism, alltså man har pratat ganska mycket om allas inkludering och det har faktiskt, tycker jag i alla fall, genomsyrat alla mellanakterna. Och inte bara det, låtarna också har ju det politiska inne i bilden, många av de. Jag väntar till nästa vecka med Lorraines statement. Statement är ju uttryck för något mer än bara en låt, kanske lite mer politiskt. Det är en fortsättning på temat från Eurovision i Stockholm i så fall. Men det var intressant ikväll, ironiskt, att det var det här stora numret då om tjejpower och ingen tjej gick vidare. Det var lite sorgligt. Och det här har varit lite röd tråd under veckan också, för redan i onsdags när vi spelade in duellen då mellan Krista och Jasmine. Det var mycket girl power och ja, näven i luften och sådär. Men om vi tänker tillbaka nu till när vi satt i pressrummet i onsdags och lyssnade på alla låtarna. Och första gången så sa vi med en gång Ove egentligen. Först, det sa vi alla tre. Ja. Hela presskåren skrattade när låten började. Men vi visste att det här skulle bli farligt. Ja. Sen var det i sig framträdandet som vi trodde skulle dra ner det hela. Ja, men det här verkade gått helt in i hjärtat på svenska folket. Ja. Och det borde vi ha fortsatt att, alltså, vi glömde det här första intrycket. Vilket man gör då när man säger, när man är inne i bubbeln då 3-4 dagar. Man glömmer hur man kände första gången man hörde. Och framförallt för min del så var det att resten av pressen var enormt kritiska till att det här skulle funka. Och det dras man med i när man sitter i det här pressrummet och hör det om. Jag får inte bli allt för nördiga. Om man försöker hitta kvalitet de andra låtarna då, framförallt. Och det har varit kämpigt faktiskt att hitta. Det har varit några snygga nummer men ganska platta. Jag tänker på Anton. Men han har smugit sig fram till andra chans.
4&O då? Alltså, de var ju bland de favorittippade. Snyggt nummer, påkostat nummer framförallt. Jag tror att de är extremt besvikna egentligen ikväll. Men samtidigt så har de ett enormt marknadsföringsfördel nu när de kan släppa sin video som de har pratat om. Och Spotify? Spotify. Vad tror vi om dem nu då framåt? De har haft jättekämpigt under repetitionerna. Det var först ikväll att allting satt och även rösterna lät någorlunda bra, för det har varit väldigt många sura toner. Men jag undrar om inte som grupp de har tappat lite av sin dynamik nu, att de är 3 medlemmar istället för 4. Lite nedåtgående trend, och det är nog den första låt som med start nummer 7 som inte har gått direkt till final sedan flera år. Ja, det var ju en skräll om något. Mm. Ja. Ja. Men alltså, det har varit en fantastisk show tycker jag. Alltså, hela veckan har varit underbar. Vi har gjort massor med intervjuer som ni inte får glömma att titta på. Jag har gjort en väldigt bra duell. Mycket bra duell. Och vi har haft ett bra publikundersökning, fast det blev ett stort fel. Ja, publikundersökningen fick ju ett enormt genomslag den här gången, fastän den slog väldigt fel. Men det återstår väl att se vad som händer för de här, för Robin och Ove nu i finalen. Jag tror ju att internationella juryn kommer bli Oves fall. Ja, som det var med Samir och Victor. Som det var med Ravalax. Precis. Ja. Så att, jo. Ja, det som är kvar nu ikväll då, vad är det? Ja, det är fest. Det är efterfest. Det är efterfest med artisterna. Nu ska vi slappna av och stafettpinnen går vidare till Skellefteå. Lars Christian följer med den, eller har den med sig i näven. Nämligen. Och då kommer Alexander och... Eller någon skulle vara med mig som ett team. Så. Och jag kommer tillbaka först i finalen. Lycka till då. Tack så mycket. Tack för mig för denna gång. Hej då. Hej då.